Hejsan, kul att ni kikar in. En liten unboxing faktiskt idag. Här fick jag tidigare idag då. Och det är ett paket från United States of America, USA. Och det innehåller faktiskt en Spyderco-kniv. En Delica Full Flat Grind. Jag kan säga att när jag såg de här, ja vad kan det vara, ett par tre år sedan första gången som jag överhuvudtaget hörde talas om just den här modellen av kniv då. Jag hade inte en tanke på att skaffa någonting sånt här. Jag tyckte de såg plastiga ut och det är därför kontorskniv liksom, inte någonting. Men sen tiden har sin gång, man har sett lite recensioner och fan, är nog inte så dumma de där. Och nu tycker jag de ser helt häftiga ut, så man kan faktiskt ändra sig. Nog om det, nu öppnar vi den här Spyderco Mambo och tar hand om det lilla uppdraget. Och jag har köpt den här på eBay ska säga, så att jag hoppas att det är the real thing jag har fått faktiskt. Vad ska vi se? Jag har den här sedvanliga Spyderco-lådan. Han har till och med dragit runt en gummisnodd där faktiskt. Det var ju snällt. Ja, titta här. Då ska vi se. Wow. Det såg väldigt nice ut. Jag gillar den här färgen, så eventuellt att jag i framtiden ska skaffa en Dura då, fast den där blåa då. Det blir ju en riktigt färgsprakande kombo faktiskt. Nu ska jag känna på den här, The Famous. Oj vad lätt den går. Ja, inget glapp, nej. Och den har ju stålliners den här som är urborrade då. Det ser ju helt ocoolt. Ja, den gick väldigt lätt alltså, kan jag säga. De är kända för att vara nog väldigt vassa faktiskt. Men den här var nog inte så där väldigt... Ja, jo, han är nog ganska vass. Kan göra något litet skärpelse. Jag vet inte om jag har något papper här som är lämpligt, höll jag på att säga. Jag gör så här. Jo, men då skär han med allt. Ja. Fit och Finish ser ju väldigt fin ut så här faktiskt. Den här Spyderco. Väldigt tajt och fint bältesklippare. Ergonomin är ju helt... Ja, den är riktigt, känns riktigt fin på den här faktiskt. Det står Spyderco VG10. Seki City, Japan. Faktiskt. Och det är en sån här backlock-kniv det här då. Ja, den går väldigt mjukt och fint. Så man öppnar den så här. Ja. Trevligt. Och det är ju den här... Ja. Spyderco står där. Ja, vad skriver ni till mig då? Dear Spyderco customer. If you already own a Delica or Endura, you have one of Spyderco's best-selling knives, står det. Och så vidare då. Ja, men jättetrevligt. Det ska inte bli någon lång film det här. Den här kommer jag inte göra någon recension på, för att det finns så mycket recensioner på de här knivarna, så att det tycker jag känns överflödigt på något vis. Jag kan väl möjligtvis lämna något omdöme bara i förbefarten sådär. Det kan jag säkert göra då. Ja, men det ska bli kul att prova den här lite faktiskt och ja, se vad den går för. Det tycker jag. Jag trodde nästan den skulle vara lite mindre, men som EDC-kniv.
riktigt fin faktiskt. Ordentligt handtag som är lite längre än vad det normalt brukar vara på sådana här lite mindre knivar, det tycker jag om. Man får ett ordentligt tag om grejerna. Utan att det, ja, känns lite för fippligt. Ja, jättefin. Ja, vi får säga så. Det blir bara en liten kortare film. Nu är jag ju jättesugen att testa den här lite grann på olika sätt och såklart. Så är det. Och den här köpte jag som sagt var från eBay och ja, beställde den för, ja, det är 1,5 vecka sedan, så det tog några dagar för den i alla fall. Men vi säger så. Och ni får ha det så bra. Tack för att ni tog del av filmen. Hej så länge.